Jag har inte tid, för jag var tvungen att läsa igenom papperna till min operation i klockan 1 på natten, för det hade inte hunnit göra. Sträck från min sovmask, jag tänkte, åh, hur jag ser ut den här gången. Det första jag opererade sig, det var när jag skulle redigera hur jag såg ut de dagarna. Jag fick ett sms igår, alltså, åh, jag är så trött. Jag måste skynda mig också. Alltså, jag måste ha en fara om 40 minuter. Jag har packat några grejer, åh. Jag fick ett sms igår, bara, inför din operationstid 10:30. Jag bara, va? Vad menar du? Jag skulle ha egentligen tid 14:30. Så jag tvungen att ringa dit och bara, har det blivit ändringar? Och det hade det. Men det tänkte jag var jättebra. För det känns som att doktorn är mer pigg och alert 10:30, tänker jag. Så nu måste jag tvätta mig med sån här bakterielevande tvätt. Jag har redan tvättat en gång igår kväll. Nu ska man göra det igen. Och jag är redan alltså vit i ansiktet för att jag är så torr av den här. Ja, jag måste ju skynda mig. Alltså, så kan jag bara gå. Mamma och Fanny har ju varit här i helgen och det bästa, alltså den bästa nyheten är Fanny stannade kvar. Så jag slipper sova själv nu första natten. Hur underbart blir det? Så alltså jag filmade ju lite grann när de var här. Men jag vet inte om det blir en hel video. Annars kan jag kanske lägga in det här. Alltså min livsstil på senaste. Kolla på mig. Ja, jag var ute och drack vin igår. Behöver det sägas? Jag har varit lite slut på senaste. Alltså jag är helt uppsvullad. Jag kom ju på att man lever bara en gång. Förut visste inte jag det. Och alla sa till mig hela tiden, katt, du är katt. Jag trodde jag hade nio liv. Så det här är helt nytt för mig. Det är därför jag har legat i. Nej men också, ni vet, nu ska jag bara vara hemma och vara opererad och sjukskriven. Då har jag behövt passa på, eller hur? Nej, jag tror att jag drack så många margaritas att jag fick näringsbrist. Alltså jag mådde inte så bra. Nu börjar det ordna upp sig. Men jag har haft så kul. Det är det som är det viktigaste. Jag syns det i helgen. Följer jag med några tjejer från Instagram bara. Som jag aldrig träffat. Så har jag blivit helt galen. Jag älskar det. Alltså det känns som mig själv igen. Jag är egentligen en galen kvinna. Alltså min mage är så svullen att det sprängs. Ja, men det kan bli så. Alltså jag tror inte det kommer att bli så fin idag. För idag är sista chansen för mig att dricka vin. Nej men det var en helt galen månad. Alltså. Och jag är lite trött. Helt slut faktiskt, när jag ska vara helt jävla ärlig, så är jag helt utarbetad också. Alltså den här månaden har varit helt galen. Nu längtar jag tills jag bara ska vara hemma sjukskriven och opererad. Faktiskt, det kommer bli skönt. Alltså jag behöver en break. Nog om det. Men vet ni vad jag också verkligen vill säga? Att det är så skönt att ni har varit så jävla snälla. Alltså jag har inte fått en enda negativ kommentar om jag ska operera pattarna. Det trodde jag ändå. Folk är ju galna. Och nu känns det som att nu kan vi prata om allt. Alltså, you created a monster. Nej men att nu känns, alltså, det känns som gamla goda tiden när jag kunde säga vad fan som helst. Innan PK-tiden kom och dödade mig. Alltså kände jag var det tvärtom nu. Det var ju någon norsk följare som kommenterade bara, äntligen du ska ta silikon. Alltså, och jag tänkt på detta så länge va. Äntligen du ska ta silikon. Så det är så kul att kunna göra mina följare nöjda. Det här gör jag för er skull. Visst förstår ni det? Så ni ska slippa se hängpattarna. Okej, men nu är det då alltså bara round 2. Men jag kommer hem 1. Så satte jag upp och redigerade till klockan 3. Och sen nu på morgonen jag redigerar igen. Och nu är det på att ska ut och dricka de sista drinkarna innan OP. För du vet, man får ju inte dricka några dagar innan. För du vet, det är blodförtunnande och så. Men idag kommer Fanny och mamma hit. Alltså, I can't believe it. De två tillsammans har aldrig ens varit här. Nej, nu när jag säger det. Mamma och Fanny har inte varit hos mig samtidigt. Alltså, fy fan. Fy fan. Så de är på stan nu. Och jag känner också bara, jag känner bara så jävla härligt att ha familjen här. Nu ska Fanny köpa en sån här med hål i sitt bälte till mig. Jag vet, jag tänkte verkligen att kanske kom. Och fattar jag ska se Theo, min fucking son. Nej, det var han inte. Jag har min gulliga granne. Alltså min granne är så gullig. Jag tänker att om det gått helvete med operationen så kan jag säkert smsa henne liksom. Men ja, då tänkte jag på det nu att fy fan vad skönt det är att ha lite familj här. Att ha någon jag kan be om något. Att bara kan du köpa en sån? Jag har ingen jag kan fråga. Alltså, ingen som kan göra mina ärenden. Men det är enda gången jag har saknat mitt ex. Det är när jag behöver någon som gör mina ärenden. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara verkligen. För jag har inte saknat. Åh, det är så skönt att jag är över på den andra sidan nu. Kommer ni ihåg när jag grinade? Fy fan alltså. Jag ska aldrig grina igen. Alltså på tal om karar. Något jag upptäckte igår. Det var alltså en ny taktik som jag tänkte jag skulle prova på helgen. Det är att möta en kars blick. Och det här, jag har aldrig gjort det här. Men jag varnar er. Alltså det fungerar för bra. Nej men alltså jag kollade på en man. Han knullade mig med ögonen. Alltså,
Alltså jag har varit, alltså jag tänkte anmäla inte. Det blir för intensivt. Den andra, alltså den andra som jag igår. Jag tänkte jag skulle bara träna. Och då kom han fram och frågade om mitt nummer. Sen ringde han mig klockan 1 i natt. Så det är, ja, men ni vet, vi ska hålla oss borta från män. Det är det jag har insett nu på senaste. Återigen. Åh, men vet ni faktiskt, nu har jag haft en paus från alla män. Alltså jag har varit helt singel för första gången. Alltså sen jag blev ihop med Johan, ni vet där i Marianne. Jag har ju ändå haft någon i loopen typ. Det här kommer inte låta bra. Alltså förstår ni, tror ni det är kul för mig om killarna kommer och kolla på mina videos? Nej, men vet, jag tänker också så här. Jag tror inte att min framtida man, jag tror inte att han kollar mina videos. Jag tror inte han vet vem jag är. Och det är därför jag känner att jag kan vara crazy här. Och han kommer att älska mig för den jag är. Så. Nej, men att jag har bara haft en liten karapaus. Och det kan man behöva ibland. Alltså jag har inte varit ute på någon app, ingenting. Och jag bara känt, ja, det var frihet. Jag känner mig fri igen. För det annars, jag känner ändå, för du vet ändå, när jag har varit på typ date så här och bara, Mr. Öring, och jag känner ju ändå att jag tänker lite så här, ah, men kan jag lägga ut det här, förstår ni? Och jag kan inte, alltså jag kan aldrig låta en man påverka mitt content. Eller hur? Alltså det är mitt viktigaste budord i mitt liv liksom. Jag måste känna mig fri, och jag måste få skämta om andra karar. Då kan inte bli kränkta och ta illa upp, alltså. Det känns typ så, ah, jag kan säga det. Men det känns typ som att kararna blev det, ni vet, när jag gick på dejt med olika. Och fan, ni kan ju tro att jag ska vara exklusiv efter ni har tagit mig på en dejt. Alltså det här är 2024, grabbar. Jag tänker också, jag vet inte om jag har tänkt fel, men att jag tänker att en man bjuder en på middag är bare fucking minimum. Men jag pratade med min, det är så kul att ha singeltjejsvänner. Vet ni, igår var jag då på en singelkväll, vinkväll med tjejerna. Och vi har bokat in, alltså så fort pattarna sitter där de ska, så ska vi ut på såhär singel, på singelkväll. Men du vet, fara på typ på såhär en hotellbar och klä upp oss. Åh, så jävla trevligt. Åh, jag älskar mitt liv. Och jag har aldrig älskat mitt liv så mycket som just nu, när jag är i Stockholm. Singel Stockholm. Alltså, vann jag på jävla Eurojackpot när jag var dumpad. Jag visste inte det då. Så mår ni piss just i detta nu. Ni har säkert vunnit på Eurojackpot. Ni vet bara inte om den. Men håll i er tjejer. Det bästa fjärt du kan. Och det är aldrig den rätte om han inte vill vara med er. Det är det som är så skönt, för jag kommer ju bara nöja mig med en jävla 100-gubbe. Som sagt. Varför skulle jag göra något annat? Alltså varför skulle jag nöja mig med något annat? Vet du, det är så många som jag tycker har jättedåliga killar. Varför skulle jag ha det? Alltså då är det bättre att inte ha någon kille. Så skulle jag ha kul med singelvännerna. För du vet, mitt ex var ju ändå, mitt ex var ändå jättebra. Alltså, om jag jämför med andra. Så hade han ju sina problem och så vart det som det vart liksom. Och att han kommer säkert hitta en kvinna som är mycket, alltså bättre match till han. För jag har ju aldrig tänkt att det är något fel på mig. Alltså, första kvällen när jag varit dumpad. Det första jag sa till mamma var, han kommer aldrig få något bättre än mig. Alltså det vet jag. Jag har ju aldrig tänkt bara, åh, alltså det är något fel på mig, la. Nej, nej, nej. Så även om jag är lite bakis så mår jag ändå mycket bättre än igår. Alltså jag mår så jävla dåligt. Och ingenting, jag kunde aldrig börja må bättre. Så det var en tuff dag igår. Och jag har också, men jag har haft så mycket att jag har inte haft en ledig dag på hela den här månaden. Jag skulle ha sjukat med, alltså jag kände att jag inte kunde prestera. Och att jag kände mig då, alltså att jag har gjort ett jobb som då var helt jävla värdelöst. Nu vet man blir så ledsen när man är värdelös. Och bara det jag ville säga. Att förlåt kanske om min förra video sög i kuk. För jag mådde jättedåligt. Så ikväll ska vi på Astoria. Och jag ville gå dit skitlänge. Tänkte jag skulle träffa Astoria-gänget. Jag ska bara, ska jag försöka vara lite snabb nu? Klockan är ändå 3:30. Det där är min mammas röst. Det är varmt ute. Tio! Hej gubben! Kanske ni var här hela tiden? Tio! Hej gubben! Ja, det där är idén. Tjena, det är Jaffe! Hej Moni! Du blir vitare och vitare varje gång man ser dig, gamla, gamla, äckliga hund. Det är varmt ute i Stockholm. Ja, det är inte som i Karla Norrland, va? Hade ni kul på stan? Ja, det såg illa ut för mig där ett tag. Vi kunde hitta någonting. Men sen var det lite tjockt. Hade de bara här och städa? Ja, ser du inte? Jag har inte några på din nya matta. Jag har ingen ny. Oj, vad mycket det har varit. Ja,
har någon kolla, Sandra, jag håller dö. Ja, kolla kylen, och ni får inte säga någonting om att det är stökigt här. Jag har inte haft tid. Jaha, mango. Ja. Jag behöver också en ikaps. Min andra val, det var jättefnös, typ solblek. Men så tokigt. Glas. Nej. Jag vill dricka ur drick. Men jag tänker så här. Vet du om drinkglas eller kopp? Jag har haft det så jävla trevligt. Tjej, fixa sig, dricka vin. Så att tiden har sprungit iväg. Sa jag att det skulle vara story. Så jag är jätte hungrig. Min outfit, alltså är det här typ den bästa för i år? Men nu måste vi åka, vi har bord om en kvart liksom. Gud vad bra. Wow, jag älskar att jag har på mig en bra outfit. Alltså det är största jävla intresse liksom. Ja, vad fan, du måste... Skulle ni säga att det här är min snyggaste outfit någonsin? Sorry. Tyck du? Sorry. Om det här är min snyggaste outfit någonsin. Det var jättesnyggt. Det var bland det jävla topp. Tyck ni det? Ja, och för djuren är det också jättesnyggt. Vad sa du? Har du aldrig kvar en sån här någonsin? Ja, ikväll ska jag få ögonkontakt med en man. Det är synd att det är torsdag. Vi kommer att sitta... Det är Stockholmsyran. Vi kommer att sitta och observera när du tar ja. Nu måste... Alltså vi ska fara. Vi måste fara nu. Vi måste beställa en bil. Ja, men ska han kissa? Nej, men det får han göra när han går ut. Ja. Han måste få sig en jacka. Sandra, jag hoppas, har du med dig nyckeln? Nyckeln till hemmet? Ja, den har jag med. Ja då. Visst vet du att jag har bott här själv nu, mamma? Du har också varit utlåst. Det var en gång. Du får ju räkna med. Nej, det är inte en hans koppar. Ja, där är det. Jo, min borta. Jag måste ta en outfit picture här. Men jag då? Jag ska ju ta profilbild ikväll. Ja, det skulle vi göra på det här inget. Är det så? Ja. Det här är det enda paraplyet jag har. Beetlejuice. Nu kommer jag ramla. Hon är för full. Men gud, det är hela Harry Potter. Åh! Det här är ja, han är här 8 minuter, Pet. Jag är här nu. Har du bokat? Nej. Jag menar att taxin är här 8 minuter. Ja, jag menar, jag är glad. Ja, men han är inte det. Okej, kolla igen. Det såg bättre ut än vad du trodde. Nej, vad var det jag brukade säga nu då? Fanny! Mamma! Det är helt sinnessjukt. Var är ni? Varför säger ni inget? Jag ser det för jävligt ut. Sällan man inte känner. Vad? Ja. Det är så jävla kul. Kolla taket. Den spets på dig. Ja, den är fan riktigt äcklig. Vad fan ska jag göra? Det är det enda jag har. Nu kan du bara ha det där. Jag glömde det andra har jag glömt. Var det nu var. Fan, vi har bord om 2 med. Hur är det möjligt? Jag skrattade vi bara. Ja, det är 3 timmar. Ja. 3 timmar skrattade vi. Det är vårat hår som inte går i styla. Och då är det fuktigt, ja, det kan vara ändå fakta. Ja, precis. Här är han. Han har en caddy. Ja, vad bra. Då är det andra gången vi åker till caddy idag. Nej, inte bra. Hallå, hallå. Och den här låten. Det här är när jag var ung. Ska jag ta det där blöta djuret? Men fy fan. Men vad tar du blöta djuret? Oh, jag ser den här då. Är det automatiskt där? Vad tycker du? Nej. Nej, okej. Okay. Ska jag dra? Ja. Åt andra hållet. Du måste ta i dörren, älskade vän. Och så där. Jättebra. Åh, herregud vad han skakar. Va? Ja, men han fryser ju, nu regnar det ju. Nej, han är rädd. Han är rädd. Det är en blandning. Han är rädd och fryser. Det är en blandning av skräck och kyla. Ja. Ska jag ta han i väskan? Ja, där är det ju varmare förstås. Så, nej, jag tänker mer om du inte vill. Han är ganska blöt. Stackars djur alltså. Fan vill han på restaurang alltså. Vad sa de om tio på dagen? Alltså, ett livligt liv på vapen. Ja, verkligen. Stackaren får aldrig vila alltså. Nej. Bara det att han börjar på dagis vid 70 års ålder. Ja, hur kul är det? Alltså, flyga. Jag har flyttat till Norrland. Flygplan. Men ni kom, jag har först flyttat till Umeå, sen flyttat till Stockholm, sen flyttat till Luleå, sen börjar på dagis. Sen flyga tillbaka till Stockholm. Du kan vara någon Skandinavia imorgon. Det här är ju Södermalm då, tjejer. Jo. Jajamensan. Enda stället i hela världen som jag hittar. Är du sugen, Fanny? Jag visste inte däremot att det finns pizzahatt här. Det skulle vara så kul. Ja. Mamma också. Mm. Alltså kul det. Om vi alla tre bodde här, fattar ni hur kul vi skulle ha? Ja, saknar träd. Nej, men mamma, det finns. Det är bara en tunnelbanestation bort.
Så har, jo, det är det. Vad fan skulle jag i träden? Du är aldrig ute i träden. Nej, du är ju. Du är aldrig i träden. Nej, men där är det ju bara garningar ute i de här packarna. Ja, nu är jag less på att inte... Att det jag vill... Vilken aggressivitet. Nej, nej, men det, man måste vara lite hårdare här bara. Jag tror att du skulle vara som Marielle. Hon visste det. Hon bara, hon skulle trivas som fan. Det sa Marielle, och jag vet att du litar på Marielle. Men man måste ändå ha pengar när man bor här. Nej, jag... behöver inte ha så mycket pengar. Det är ju roligt att bara gå en promenad på Södermalm. Ja, men man vet, på café. Ja, du kan gå. Du kommer ha råd att gå på ett café. Vad skär du? Ja, nu är vi i en tunnel som ska ta oss till restaurangen. Ja, spännande. Här, ja. Här är Grand Hotel. Alltså, ni kan ju inte bara börja direkt och skrika ute på skal. Nej, nej, nej. Skriv in en story. Varsågod hunden. Gammal, Theo. Ja. Vad fan är han? Gissa en gång. Han är här i... Vad fan, han syns inte. Nej, jag har stängt för. Varför då? Oh my god. Hur långt är det? 2 minuter. Klarar du det? Det är en barnleksaker, mamma. Åh, vi har så roligt tillsammans. Är det här? Jag skulle tippa att det är det här. Nej, vi ska vänster. Du har fint med fasaden här och lampor. Jo, verkligen. Jag tror verkligen att nu är väl vi på Östermalm. Här är det. Här är det. Oj, du, här har du många silverrävar, morsan. For three, right? Yes, yes. I'll be the main dining. Enjoy. Thank you. Ja, här måste det vara. Här måste det vara, ja. Oh, it's a sign. Det här är min favorite. Är det så? Vad menar du? Ja, perfekt. Tack så mycket. Ska du smaka min? Men det var absolut inte dålig, men... Men fan vad fint det var här. Här tror jag att jag kommer träffa en rätte. Gillar du de här? Det är tequila. Not so much. Det här är så trevligt. Jo, men lite neutral. Video, så sa jag väl lite det att jag känt mig förkyld. Nej, men jag har varit så rädd. För du vet, är man sjuk så får man ju inte operera sig. Det är ju därför också nu min tid hade ändrats. För någon annan så kanske jävla hade blivit sjuk. Men nu känner jag, alltså nu är jag är inte sjuk. Tror du var en kur med Coltsign som räddade mig? Men det var det, alltså då kände jag att jag kanske inte filmade så bra då i helgen. För att jag var sjuk, alltså jag var så jävla trött. Men också för att vi har verkligen bara... myst på. Alltså vi har gått på bio, suttit på ett café. Alltså vi har med oss suttit på ställen. Alltså det vi har gjort. Men fy, alltså. Jag önskar verkligen att vi bodde i samma stad. Det var så underbart faktiskt, tänkte jag. Nu måste vi skynda oss. Herregud, alltså jag är så trött. Jag får ju inte äta eller dricka någonting. Så där, jag tänkte det är väl inte så mycket man behöver ha med sig. Kanske noise cancelling. Så jag känner mig ju inte nervös. Men jag är inte heller rädd för det. Det kanske är det. Det går inte ganska skönt. Nej, men att... Bara äntligen vila lite grann. Inga krav, ingenting. Och jag känner ju ändå, vet, jag har redan levt längre än de flesta andra rockstjärnorna. Så då skulle jag vara nöjd. Alltså då är jag nöjd. När jag känner att det värsta som hade kunnat hända, det är om pattarna blir fula. Alltså då dör jag hellre. Det kan jag ju säga direkt. Och jag har ju varit så rädd. Alltså att det ska bli för stort. Men alltså, jag har inte sett någon. Alltså jag tror att jag kommer att ha... Jag tror att jag kommer att säga till er sen att jag har tagit för lite. Men i min värld nu så kan det inte bli för litet. Alltså som sagt, jag vill inte ens ha tissar. Jag vill inte, bara inte att det ska hänga. Nu måste jag bara skriva på. Jag ska skriva på något papper. Här jag intygar. Och det gör ingenting med det där. Eller vad det nu måste skriva. Alltså jag är typ rädd. Eller han kanske har sett allt. Men annars vet ni att han kommer bli rädd när han ser mitt R. För alltså mitt R, ni vet ju förra gången fick jag mikros. Men det är det också. Alltså folk som har skrivit till mig där. Den här gången måste vi se till att vila. Alltså det var inte mitt fel att jag fick nekros. Fuck! Jag måste fara nu. Men det... Oj.
Jag visar han bilder på Vorges tissar och så tänker jag väl, vad det blir så? Men jag har också som sagt gått ner då 5 storlekar än vad han sa. Så jag tror att det kommer inte bli för stort. Det kommer att bli för litet. Fan, nu sitter jag och jobbar där inne. Hur råkar du? Nu! Jag är sen! Ja. Är du nervös? Ja. Är du? Vi måste krama. Måste vi? Vi har ju fysisk kontaktproblem. Vi måste träna på det. Ja, vi har fått övningar. Vi har gjort några övningar. Jag hittar inte min nyckel, men jag tänker att jag behöver inte den. Jag skriver fel, Stockholm. Jag är så stressad nu. Första, tionde. Jag skriver Fanny först på anhöriga. Anhöriga. Min mamma blir ju så jävla rädd att hon mot 07. Jag skriver fel på alla siffror och bokstäver. Jag undrar om jag ska ha en jacka. Jag tror man behöver typ bara vara där på 2 timmar sen får man hem. Usch! SPF-företag med mig. Men nu får jag inte ens ha jag får inte ha någonting. Jag är klar. Då kör vi! Nya pattar, här kommer vi! Mitt R. Just det, var det jag skulle säga. Det ser för jävligt. Alltså ni kanske tänker att jag överdriver. Men vet, jag har inte ens vågat visa mamma. För jag visste hur hon skulle reagera. Alltså sen var det att skicka någon bild. Och det var typ nyss. Alltså förstår ni, så här lång tid senare. Hon bara, herregud! Vad ska det se ut sådär? Jag bara, men jag fick ju en grås, morsan. Hon bara, ja men ändå! Alltså hon, ja. Så det är ju inte så gud, mitt på fittan liksom. Men jag tänkte, det får jag väl skära bort. Nästa år, eller vad det kan bli. Hej då Fanny. Hoppas vi ses igen. Det finns alltid risk när man ses. Ja. Ja. Hej då. Det känns som jag glömt något, men det kanske bara är så här lite vad man opererar på det. Hej! Sandra! Ja! Hej då, ha en bra dag! Jag ska operera pattarna, ja. Om man bara visste. Jag undrar vart jag opererar pattarna på. Äntligen en TV! Åh, så bra. Nu är det som någon kanske skulle önska mig lycka till. Rätt i sådana här dagar måste jag se som briser. Jag ser eget kött och blod kanske. Åh, gud vad gullig. Det här är min nya vän som jag får ut och drack tequila med förra veckan. Gud vad gulligt. Mer som ska... För att jag skrev på Instagram att bara ny dag får man se vilka som bryr sig. Äntligen var lite jävla kärlek och bekräftelse. Jag stämde en liten sak när jag främde dumpa att folk brydde sig. Folk var så gulliga. Och nu var det aldrig någon som skrev något till mig. Jag ska bara, jag måste bli dumpa igen. Sådär, då var man klar. Vad kan jag använda? Jag är så ful den här natten. Jag har fått Alvedon. Och sen, det var hårda bud i Mellerud. Kirurgen ska se till när jag ska ta den här, för han vill att jag ska vara klar i knoppen. Vi ska diskutera pattarna. Men det är väl jättebra. Okej, nu måste jag låsa in mina grejer. Men jag känner noll. Alltså när de sitter borde man inte göra det. Det blir några förseningar. Det kan ju bli det. Jag ska ju opereras 30 idag kommer någon. Så att de skär i folk mitt på Drottninggatan. Det är sjukt riktigt. Så fattar ni vara kirurg? Snackar vi om alla dagar på jobbet. Från Hinge, som ska läsa mig lycka till. Varsågod, slå dig ner på stolen här. Ja, tack. När vi lägger implantaten, men jag tror att jag vet att du har haft... Ja, precis. Gå ner i storlek. Ja, jag var ju så rädd att det ska bli stort. Det var det minsta där som... 5, precis. Det är ju lite mindre än det vi hade diskuterat om. Men så länge det är okej för dig så... Ja, alltså... Du vill inte ha så stora då. Liksom. Nej, alltså min största farhåga är att det ska bli för stort. Ja, då är det bättre att vi håller... För att, men eller tyckte du det är helt galet lite? Nej, alltså det tycker jag inte. Nej. Jag skulle säga inte mindre än så. Nej. Okej, okay, men jag ska börja med att ta ett par bilder först. Mm. Då kan du komma ut med armarna lite grann. Så, tack. Tack så mycket.
Jättebra. Du får ursäkta att jag är lite hes, jag har varit lite förkyld i helgen, men nu mår jag bra. Ja, jag lite bra. Hes efteråt. Det är såna tider. Ja, verkligen. Efter operationen så vill jag att du undviker tunga lyft. Lyft inte armarna jättehögt upp eller långt bak första månaden efter operationen. Men det går bra att borsta, tvätta håret, ta av och på kläder, det går jättebra. Håll nu det här och armarna torra liksom i 3 dagar. Det går bra att duscha härifrån och ner. Men vänta med att duscha brösten och armarna 3 dagar. Sen går det bra att duscha. Men berätta, vad brukar du ha för content då på dina tipkanaler? Ja men du, det har varit mycket. Alltså jag började kanske. Alltså, jag har gjort det här så himla länge innan man kunde göra det här liksom. Men nu har det varit mer alltså lifestyle skulle jag säga. Ja. Vad jag gör i livet. Ja, spännande. Ja, jag är nyss, ganska nyss flyttat till Stockholm från Ja. Jag var i Norrland och Norrbotten någonstans. Först Skellefteå och sen i Umeå. Jag har också bott i Umeå. Ja. Fast det är några år sedan nu. Ja. Jag har jobbat på sjukhuset där. Ja, okej. Ja. Tyckte du om Umeå då? Alltså det var en trevlig stad. Ja. Och det höll på att liksom expandera och bli större. Ja, just det. Så det var jättetrevligt där. Ja. Du har inga planer på att åka tillbaka? Tyvärr inte. Nej. Inte jag heller. Du gjorde inte plastikkirurgi då? Alltså jag jobbade faktiskt på sjukhuset på plastikkirurgen då. Mm. Jag var under plastikkirurgen när jag kom dit. Mm. Jag har jobbat i Norge tidigare och där gjorde jag min specialistutbildning då kan man säga. Okej. Okay. Ja. Så vi vet att vi har en sidoskillnad och dina hjälpen kommer fram lite mer här på vänster sida. Mm. Och det kommer alltid göra att det kommer att finnas en liten sidoskillnad mellan brösten. Jag kan ta ner dem här nu. Jättefint. Och jag har alltid som mål att göra den så korta som möjligt då. Ja, kommer man att kunna gå promenader och så? Ja! Ja, så mycket som möjligt. Ja, okej. Okay. Ta ner armarna, tack. Du ska gå, det där är bra, jag ska bara kika en gång. Det där ser jättebra ut, okej. Du ska gå så mycket som möjligt. I början kanske, säg kortare sträckor och vila. Men allt eftersom du känner att du mår bättre och bättre, då ska du ta liksom typ längre och längre promenader då. Ja, så kan jag gå om några dagar. Alltså du kan gå imorgon. Ja. Och de här stödstrumporna, ha gärna på dem en vecka, 10 dagar i alla fall. Och de är till för att förebygga blodproppar. Varsågod, ta på dig morgonrocken. Ja. Nu ska vi gå tillbaka till omklädningsrummet. Och då passa på, gå förbi toaletten, töm blåsan en sista gång innan du ska in på operation. Det kommer en narkosförska och prata med dig alldeles snart. Ja, perfekt. Tusen tack. Jag ska be dem komma in med ett par stödstrumpor till dig också. Ja, just det. Tack så jättemycket. Gud vad kul att jag kunde filma. Just. Och var det något mer roligare? Att jag började känna i fickan. Ja, den lilla blå. Jag skulle gå på toan sista gången. Och sen kommer narkossköterskan. Och sen kör vi. Och han är skrivit fan gullig också. Och det känns så bra. Det känns riktigt bra. Nu ska jag röra mig. Fin hand. Så nu kan jag vara hem. Kanske ska jag alltid äta något. Det vore något. Jag kan ju menyn nu i det här laget liksom. Alltså det här med bär. Varför ska jag ha bär? Jag har alkoholfritt i den här. Kaffe. Kaka. Så gott. Det var Donner som skrev till mig med din oljerengöring. Alltså det är den som är fucking boven. Åh, jag älskar det. Jag har haft ett problem. Sen jag börjar med den. Men det är det ni säger. Gott. Jag ska på sjukhuset. Man känns så förpassad. Det är mer än vad någon kar någonsin har gjort för mig. Jag ska se The Challenge. Hej. Hur mår du? Jättebra. Ja, vad bra. Jag vill bara säga att allting har gått jättebra med operationen. Undvika tunga lyft i 2 månader. Promenader, bra för kroppen, bra för läkningen. Köra ben efter 3 veckor, typ spinning och lättare vikter. Men jag väntar redan med överkroppen tills jag har gått 6 veckor efter operationen. Absolut. Sådär då. Klar. Tänker jag ska ta en promenad hem till Sevdeman. Ska ta Uber. Åh, oroa dig inte. Jag ska bara hem och mysa. Jag vill. Sådär då. Några timmar senare går jag härifrån med nya pappa. Det är så trevlig dag. Alla är så trevliga med den här förlänsen. Vet, jag älskar inte någon trevlig med mig. Här är de alltid så trevliga. Utan jag skulle jobba med något annat. Jag tror att nu hade jag typ jobbat innan vården. Jag hade fan utbildat mig till plastikkirurg. Jag tror jag skulle kunna det. Fan, skulle man kolla något på Lagerhaus? Jag skulle vilja ha lite mysiga ljus.
nu när jag ska vara hemma ett tag. Jag undrar om... Jag kanske det. Hej, Sandra, ja, precis. Sådär då. Nu var hon hemma igen. Alltså min älsklings unga jävel alltså. Hon har ju städat. Åh, alltså jag älskar min familj här. Det är bara någon som städat mig alltså. Det är aldrig någon som städat mig. Åh, jag älskar henne. Åh, jag kommer till och med krama henne fast inte jag står ut med en fysisk kontakt. Men jag är hög. Nu klarar jag allt. Jag är så horen jag är. Nej men gud, that's my best fucking day. Nej men nu grinar jag. Älskade ungen. Och så vet ni, jag tror, alltså jag, aj. Ja, lite puff, lite blek någonting. Jag tror jag ska ta någon slags tablett nu. Har jag fått något tablettschema? Har du sett med Coca-Cola? Oh my god, here it is. Vit smärta, ja smärta. Jag har tänkt på att jag är inte så bra på att städa. Alltså det blir aldrig så här när jag jobbar. Men man kan inte vara bra på allt. Jag försökte säga till mitt ex när jag ska vara. Aj, lite puff i ansiktet alltså. Men ni vet, det var ju många som ville höra om avfrostningsbråket. Nu kan ni få höra det. Nej, jag ska bara. Nej men det var helt enkelt, han kunde inte acceptera att inte han var bra på att frosta och frysa. Man kan inte vara bra på allt, försökte jag lära honom. Jag tror jag gjorde det. Alltså vi hjälpte varandra till att bli bättre personer. Alltså han lärde ändå mig mycket bra grejer jag har haft med mig i livet. Alltså, så det var ju inte helt för jävligt. Men jag vill ju inte, alltså ni kan ju inte skicka så här DMs till mig. Bara, jag såg ditt ex-sambo här och här, jag vill inte höra. Jag vill inte det. Jag kommer aldrig att vilja höra. Det kommer nog att vara länge ändå en smärtsam punkt. För som, jag har aldrig älskat någon så mycket. Och det kommer ju, så är det ju. Förutom min familj då. Fan vet du det? Nu måste jag greja för det. Han stannade så här. Jag ska bara. Okej, men nu är jag ju helt galen. Alltså nu, ni tycker att jag är galen i vanliga fall. Ge mig en liten blå. Men nu undrar jag, paracetamol, ska jag börja ta det idag eller? Det är inte ens så mycket kultabletter jag fått. Men här har vi muskelslappna. Kanske det jag behöver ta nu. Antibiotika. Hårda kapslar. Oxy. Ja, det är något som börjar på oxy. Det tar vi. Trevlig gång jag kan. Och så kul att jag fick filma så mycket den här gången. Det var han som bara ville filma. Jag bara, you bet my man. Men så är det inte bara en kille som skriver i sin hinge. Vill få tillbaka de gamla korkarna. Alltså, ja men det vill vi väl alla. Men alltså det blir så, alltså är det det du väljer att skriva om i din presentation av dig själv? Då blir det nej. Jag undrar om jag kommer någonsin hitta någon som dyr åt mig. Jag är lite puffig, ja. Men alltså att han sa, han bara, du kan ut och gå och promenix imorgon. Alltså, fy fan vad härligt. Åh, jag känner mig helt jävla lurad att folk bara, du kan absolut inte röra dig på en vecka. Men någon skrev till mig senast igår om att min pappa fick bära mig till toan en vecka senare. Okej, nu kanske jag också är jävligt kaxig. Några tabletter in. En till två tabletter, en till fyra gånger per dag. Alltså jag kanske, allt kanske bara är vid behov. Är det så det är? Så det här är ju Nadovich. Åh, så jävla bra. Jag tar den. Alltså, man orkar ju nog ont i onödan. Ah, vad smakar jag då? Alltså, jag undrar, man kan gå på bio. Ja, det är det jag kommer verkligen på. Jag älskar bio. Vi såg ju en film som ägde. Alltså, den var så jävla... Alltså, jag mådde lite illa. Så jävla psykiskt jobbig hon. Alltså, älskade Fanny. Vad fint du har gjort. Ska jag lyfta mig till det? Jag var ju på Bettis. Har du det? Det fanns ju ut mat. Hej! Luktar matte konstigt som när du prövar hos veterinären. Det har varit för stort för mig. Nej, du ljuger. Vill du se? Men de är ju svullen. Jag skojar. Jag har ingen aning. Men vill du se hur det ser ut? Det kommer ändå ta sig lång tid innan man vet resultatet. Ja. Rör inte. Det känns stort alltså. De kommer ju att lägga sig. Här är det så att de är jätterunda och fasta i början. Jo, sen faller jo. De brukar ju kalla det för Frankenstein-pattar. Lagom till Halloween. Jag har haft en så trevlig dag, Fanny. Anastasia Beverly Hills lanserar sin Volumizing Tinted Brow Gel. Så det behöver jag. Din bästa bryn hittills. Ja, tacka fan för det. Gelen är vattenresistent. Oh! Skulle du vilja prova den här, Fanny? Du har ju fan bra bryn.
Du hade i alla fall det när du var liten. Det är som en mamma med åldern försvinner de ju. Snygg! Jag skulle verkligen behöva göra min hudvårdsrutin. Wow! Vilken borste. Jag kan inte göra så här idag. Jag kanske får avvakta med det. Kan du tänka dig att barn amputeras utan läkemedel i andra länder? Det är en hemsk värld vi lever i. Och här sitter jag med mina nya pattar för att jag vill ha bättre utseende. Fy fan. Nu måste jag lägga mig och vila, förstår du? Aj. Aj, nu har jag rört mig för mycket. Så härligt att lägga sig och vila. Kul, så jag hade glömt den här filmen. Det är den bästa filmen jag har sett. Alltså. Crazy Stupid Love. Klockan är 2. Det kanske är... Alltså, vet ni, jag skrev det på Instagram. Men det första jag ska göra, alltså när jag uppe på benen igen, gå till optiken. Jag kan inte ha de här glasögonen. Jag ser inte klok ut. Man passar inte in i min nya stil. Vad fint! Alltså, jag vet inte om det är för att ni vet jag var sövd och sen sov. Eller för alla tabletter. Men jag är liksom noll trött. Alltså, nu ska jag faktiskt ta lite ledigt. Jag har aldrig varit ledigt. Jag lägger ju så mycket tid på redigering att jag har aldrig en sekund över liksom. Men imorgon tänker jag. Alltså någon som skrev till mig att en AI kan redigera. That's the fucking answer. Alltså, nu vänder det på allt liksom. Åh, alltså, jag är så glad. Att nu alltså vet ni, jag bara... Alltså jag håller på att skriva ner nu på mina anteckningar. Saker jag tänkte att jag skulle prata om, men jag kanske kan prata om det nu. Doktorn sa ju att jag fick gå på promenad liksom. Och jag har tänkt bara, men det vore så kul att fråga folk. Alltså så här, vill du gå på en promenad? Och nu har jag liksom frågat 1, 2, 3. 3 personer. Men jag känner också att jag har fler jag kan fråga. Förstår man, att i somras när jag flännade och bara, jag har ingen. Och det var, alltså det var egentligen, det var en helg i somras när jag bara, jag har ingenting att göra. En helg som jag bara, nej men så kan jag ta det. Nu, alltså förstår du att, ja, alltså, oh, jag är så modig. Alltså så duktig. Åh, alltså vilken tur. Ja, vad är det mer jag ska säga? Ja, det kanske jag får säga imorgon. Ja, nu måste jag se den här filmen. Men jag kan också säga så här, smärtan. Ah, är de stora? Nej, jag kan inte lova det. Alltså, han sa att han bara, det är obeskrivligt litet typ. Men fan, hon bara, jävlar, patter. Alltså, då hade jag varit jättelätträdd. Hon sa att hon skojade. Men, och ni vet, jag kan skämta om allt. Men ibland finns det gränser för även lilla mig. Alltså, too soon. Ett uttryck av en anledning. Men det är inte stora patter. Men för, jag ja... smärtan just nu, alltså 0,0. Men jag har ju inte snåla åt tabletterna. Alltså, om det är såhär att du får ta max av detta, ja men då tar jag ju det. Alltså, vad var för, alltså det är ju ingen anledning att ha ont. Och, alltså det kunde jag faktiskt bli irriterad på mitt ex. Han bara, åh jag har jätteont i huvudet men jag kommer inte att ta en Ipren. Då bara, varför inte? Alltså det är bara dumt. Alltså det är dumheter. Eller hur? Att det ska ha någon såhär, att det ska vara någon ganska skrita. Han bara, jag har aldrig tagit en Ipren. Fan vad så tönt och så. Och det är fan bättre än vad åt andra hållet än mitt andra ex liksom. Men jag ska bara, åh. Men alltså ex kommer alltid vara det roligaste med. Hur kan jag få trött om att man ska bli trött av morfin? Jag kanske behöver ha på. Ska försöka sova nu. Den här filmen är det Crazy Stupid Love. Alltså jag längtar tills jag ska bli kär. Det är ingen panik om jag är kär. Men att det kommer att finnas en dag där jag kommer att vara lycklig. Jag hade det nu också, men förstår ni? Tänk också om jag är frisk, alltså. Det skulle förändra hela mitt liv. Ja, men det jag känner också så här. Alltså att jag känner att jag typ alltid pratar om. Men alltså jag kan inte prata om. Alltså jag tycker att det är så jävla ointressant om man inte pratar. Jag måste prata om djupa saker. Alltså jag tycker jag kan inte bara, idag ska jag prova ett rås, jag kan inte. Alltså det, ja. Alltså istället måste jag, vill jag bara, jag hade MVG i filosofi. Kan ni tänka det? Han var den enda som uppskattade när jag babblade på. Alltså det var min lärare Daniel. Han var den bästa läraren. Gav mig med igen. Religion, filosofi. Jättetrevlig man. Jag är hög. Det pratar jag ju sjukare än vanligt. Jag ska försöka sova då. Vi hörs imorgon. Fan, jag ska åka hem imorgon, har jag sagt det. Alltså jag ångrar det som fan. Och hon frågade typ, hur länge ska jag stanna? Men jag vill ju heller inte vara jobbig mot henne liksom. Det är jobbigt för henne att vara här. Vet, hon skulle på någon fest på fredag, tänker själv. Om man ska komma hem torsdag kväll och så går man på en fest på fredag. Man vill ju hinna landa och tvätta håret i fred. Eller bara ja.